Hej och hjärtligt välkomna till dagens vintips med Vinbanken och Elke Ljung. Det är dags för fredagslistan, den som jag kallar för vinköplistan. Och eftersom vinskribenterna har provat nya årgångar på Systembolaget här, det gjorde vi i måndags, hela 150 viner, tänker det ni, så har jag purfärska tips. De är direkt från källan kan man säga, och jag börjar då med fredagsvinet. Det vita, det är Kirjani Assyrtiko, nu årgång 2018. Och den här är då kanske lite mjukare och snällare i stilen än den föregående årgången. Vinet är torrt, lätt i medelfylligt, väldigt friskt och smakar utav mogna citrusfrukter då och äpplen. Det finns inslag utav örter och mineral och den är så där lite rökigt koncentrerad. Superhärligt vin till prova till lite hetare skaldjursrätter. Och på Vinbanken har vi då föreslagit heta räkor med Rhode Island sås i receptet som hänger med vinförslaget då. Tvåan, Copertino Reserva, årgång 2010, är bolagets mest mogna vin under 100 kronor kan man säga. Alltid med på någon topplista här och där. Och gillar det här vinet jättemycket. Druvan är Negro Amaro. Det betyder den mörka och bittra. Det är södra Italien. Och här har ni de här hintarna utav lite russin, torkad apelsin och lite örter, kryddor, fin längd och en mörk frukt såklart. Jättebra till enklare vardagsrätter, grytor utav bönor eller med kött, kyckling. Och här på Vinbanken så har jag satt ett recept till för Wallenbergare. Man kan lyxa till det ibland också. Lördagsvinerna sen. Sander Riesling, Trocken, årgång 2018, artikel nummer 5368. Har då, som den brukar ha, den här torra, medelfylliga, friska, koncentrerade citrus- och äppelsmaken. Bra längd, det är lätt och elegant, syrligt vin med fin koncentration. Och när ni lyxar till det så passa på nu, Marul har bra pris, har jag sett i butik. Gör en limesås till. Eller varför inte grillad bläckfisk med lite hetta då, jalapeno sås. Saint Clair Pinot Noir Origin, årgång 2017, vin från Nya Zeeland. Är också en sån här producent som dyker upp nu och då på Vinbanken. Och gillar ju de här vinerna väldigt, väldigt mycket. De är rena, fina, raka och väldigt fruktdrivna med finess. Och just den här då är ju hur läcker som helst. Den är fyllig, smakar utav röda mogna bär. Har den här härliga syran. Och den är både kryddig och örtig och lite så här skogstonsaktig. Ni vet när ni känner av löven på den här soliga skogsstigen. Fin längd, ett bra vinköp det här. Och jag har noterat då att just den här fina syran ger elegansen, vilket får vinet att påminna mer om ett franskt vin. Lite burgundisk i stilen. Så 4+ på den. Och det passar ju då fågelrätter, anka framförallt. Här har jag satt kalkon, helstekt kalkon i ett recept. Eller örtiga färsbett. Ha en trevlig helg. Hej hej!